Habanero! Tada! Wow! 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 Det är en lång väg. Eller hur? Jag sa att jag kan inte. Han säger bara att det är världens starkaste krydda. Han kunde inte vänta tills han kom hem, så han frästar mig också. Vad tänkte jag på? Han tycker chili close. Hallå. Jag kan. Det biter till i halsen ordentligt. Men jag ser mig bra. Jag ser mig varm. Jag behöver ingen jacka. Ingen tröja. Åh gud. Åh. Åh, käka lite mer. Vill du ha mer? Nej. Sådär. Ja, det är skönt. På ett obehagligt sätt. Botten uppliggas. Det är skönt på ett obehagligt sätt. Ja, jag ser det. Det är fett nice. Det är gott alltså. Nu kommer kärnan in. Knäpp med fingrarna, det hjälper. Det bästa är att man inte har något att dricka. Då känner man hela grejen. Ja, man känner hela grejen, ja. Precis. Ja, med mössan. Jo, vi säger tack för idag.